Jag ska ge ett exempel på ett uttryck av andra graden som har en negativ konstantterm och som består av två termer. Och Här då så betyder det att jag behöver en eh, andra gradsterm. Men sen får jag inte ha en term som innehåller första graden eftersom jag ska bara ha totalt två termer. Och en negativ konstantterm kan jag skriva plus... Nu ska vi se, negativ. Då ska vi inte ha plus där utan minus. Så minus 75 till exempel. Där har vi då lösningen på den här uppgiften.